Jag tycker att präster behövs i den här världen för att göra den här världen till en lite bättre plats att vara. Saa kulkea ihmisten mukana erilaisissa iloissa ja suruissa ja tehdä semmoista työtä, että on itsellä semmoinen tunne, että mun työllä on oikeasti merkitystä. En församlingspräst döper och viger, konfirmerar och jordfästar sen. Men därutöver så hör det nog också väldigt mycket osynligt arbete till det här församlingspastorns arbetsvardag. Mycket pappersarbete och många sådana här enskilda träff med människor. Yksi semmoinen hyvin näkyvä osa papin työtä on tietysti varsinkin kevät- ja kesäaikaan rippikoulutyö. Sitten varmaan monella papilla on myös seurakunnassa semmoinen oma työala. Esimerkiksi itse työskentelen lapsi- ja perhetyössä ja niin kuin vaikka kerhoja ja muskareita ja lasten ja perheiden Jumalan palveluksia ja hartauksia. Min väg till prästämbete börjar från församlingsverksamheten. Jag har varit hjälpis och alltid varit intresserad av de här sakerna. Sen började jag studera vid Åbo Akademi och i slutskedet av studierna så började jag fundera ganska allvarligt på att bli präst. Jag tänker faktiskt som så att det är inte bara jag som har valt den här vägen utan det är nog också Gud som har valt den här vägen för mig. Och det känns tryggt och bra. Mä oon aikaisemmin työskennellyt asiantuntijatehtävissä liike-elämän palveluksessa ja teologi on aina mua kiinnostanut, mutta sitten rohkaistuin lähteä vaihtamaan alaa ja opiskelemaan. Ja mä olin 36-vuotias, kun mä valmistuin ja samanikäisenä mut vihittiin myös papiksi tänne Tikkurilan seurakuntaan. Det som är svårast med det här yrket absolut är att det är helt gränslöst det här arbetet. Att arbetet tar aldrig slut, men man tar själv slut. Om man inte lär sig begränsa det här arbetet. Och det är nog någonting som man måste lära sig väldigt tidigt som präst. Att man kan inte göra allt. Man måste också lämna någonting åt Gud. Jotenkin siinä pappisvihkimyksessä hyvin kauniilla tavalla tulee esille se, että pappeina me ei olla vaan omalla asialla, me vaan paljon suuremmalla asialla. Ja tässä vuosien varrella on tullut eteen monia sellaisia tilanteita, että missä minä tavallaan kannan toista, niin mulla on vahva tunne siitä, että myös minua kannetaan. Yksikään päivä ei ole samanlainen kuin toinen, että on todella monipuolista. Tämä on myös semmoinen työ, missä saa käyttää omia lahjoja ja kehittää niitä. Jos tykkää vaikka laulaa tai neuloa tai leipoa, niin kuin minä tykkään, niin niitä voi tuoda tähän työhön mukaan ja niiden kautta tuoda iloa ihmisille. Det finns nog en sån här myt, att man måste på något sätt vara speciell för att kunna bli präst. Själv tycker jag nog att jag är en väldigt vanlig människa. Och inte jag någon heligare än någon annan kanske. Inte vet jag om Johanna, men inte jag åtminstone. Så vi behöver helt vanliga människor att jobba i den här kyrkan. För den här kyrkan är ju uppgjord av vanliga människor. Tätä työtä pitää tehdä sydämellä. Se on se, mikä välittyy ulospäin. Ja sehän on ihana palaute, kun joku sanoo, että sä ootkin ihan tavallinen. Om du vill ha ett spännande yrke där du verkligen kan göra skillnad och hjälpa människor. Och dessutom tjäna Gud och en världsvida organisation som kyrkan är, så tycker jag nog att du absolut borde lite fundera på att kanske eventuellt bli präst.